Första gången som jag fick höra talas om EQF, det var i Italien för 3 år sedan. Och informationen hölls på byråkratisk akademisk italienska. Och den höll nog på i 2 timmar. Trots det så förstod jag att det här är något bra. Jag heter Elisabeth Thorburn och jag är en medgrundare till Swedecare, som är en organisation som jobbar med strategier för internationalisering av den svenska förskolan. Och vi grundade Swedecare 2012 och det var efter många decennier av intresse för svensk förskolemodell och även många hundra besök från andra länder. Vi arbetar med att få ut information om den svenska förskolemodellen och hur vi arbetar i förskolan. Och det gör vi genom andra nätverk i världen. Och arbetet går också ut på att främja internationaliseringen och export av tjänster och produkter som är kopplade till barnomsorg och förskola. Och jag kan också säga att arbetet med Swedecare, det startade faktiskt i den här lokalen. Jag hade förmånen att träffa dåvarande näringsminister Maud Olofsson och började prata med henne just om möjligheterna till att i stort sett exportera svensk förskola. Så det känns lite extra bra idag. Under de här senaste 3 åren så har Swedecare varit en partner i ett Erasmus Plus-projekt. Och utgångspunkten har ju då varit EQF, eller EQF som man säger på italienska. Vi var en partner med både då Italien som var huvudägare, projektägare, en utbildningsstiftelse från norra Italien, från Trento, och även ett utbildningsföretag från Spanien. Och med utgångspunkt från EQF så har vi under de här åren arbetat fram en kvalifikationsmodell kan man säga för professionen i Italien främst. I Sverige där har vi ju en sammanhållen modell. Vi vet vilka nivåer vi arbetar med. Det är ju då nivå 4 för barnskötare och nivå 6 för förskollärare. Men i Italien hade man precis börjat med det här och vi var väl inbjudna mycket för att vara som en förebild som många gånger annars i de här sammanhangen när det gäller förskola. Sverige är ju föregångare kan man säga. Under det här Sprout-projektet som projektet då hette så uppmärksammade vi att kunskapen och kännedomen om EQF eller SEQF inte var särskilt känt i vår bransch. Vi har haft kontakt med många HR-funktioner från förskolan och där har vi sett att man känner inte till vad det här är. Så att vi ser att information om hur man kan använda det här verktyget och dra nytta av ramverket, det behöver lyftas. Och då såklart inte bara till vår bransch, men specifikt barnomsorg och också kunna förstå hur vi kan använda det här på ett bra sätt. Under det här italienska projektets gång så blev vi också medvetna om att vi har i stort sett samma innehåll i våra förskollärarutbildningar. I Italien har man vanligtvis en 5-årig akademisk utbildning och i Sverige har vi en 3,5 år lång utbildning. Så där var likheterna snarlika. Men det som däremot skiljer sig åt, det är behov och efterfrågan av förskollärare och lärare. Ja, nu ska vi inte prata fotboll, men det här kan faktiskt vara ytterligare en match som Sverige kan vinna. Enligt Arbetsförmedlingens rapport som heter Var finns jobben är bristindex för förskollärare 4,9. Och enligt siffror då från UKÄ som jag nyligen har fått så utexamineras ungefär 3 000 förskollärare per år i Sverige.
I Stockholms stad så beräknar man att ungefär 1000 förskollärare under 5 år, alltså närmare 5000, är bristen bara i Stockholms stad. Och även Skolverket har gjort en prognos där man ser att med den här utbildningstakten så kommer det saknas närmare 30 000 förskollärare på en 15-årsperiod, eller 13 år då, fram till 2029. Det är enorma siffror. I Italien däremot, där är ju situationen den omvända. Självklart, de är många fler, runt 60 miljoner, men där går högutbildade förskollärare och lärare arbetslösa. Det examineras idag cirka 70 000 förskollärare per år. Men man har en arbetslöshet som ligger runt 20% av dem. Så ett år efter examen så går alltså då cirka 14 000 förskollärare och lärare utan arbete. I Italien så har man en utbildning som liknar den vi hade tidigare i Sverige, där man som lärare kan välja att arbeta inom förskola eller i grundskola upp till år 3. Och de här siffrorna tyckte vi var väldigt intressanta när vi fick höra dem. Siffrorna kommer från en motsvarighet till SCB och en del ur då det italienska som heter AL, Alma Laurea. Och det här pratade vi såklart om under vårt projekt. Och när många av de italienska representanterna var här i Sverige, många var då förskolechefer eller förskollärare och utbildade, de sa ju direkt spontant att jag kommer hit och jobbar. De fick ju också höra vad vi har för löneläge, så att det blev väldigt intressant. Vi ser att med EQF så kan ju mobiliteten öka även inom vår bransch. Och vi ser också att EQF kan bli som ett stöd för rekrytering av förskollärare, men även annan personal från länder där arbetslösheten är stor. Men självklart så finns det ju hinder. Ett av dem som är stort, det är ju språket. Alltså man måste kunna svenska för att undervisa i Sverige och även i förskolan. Men vi håller faktiskt redan nu på att formalisera ett samarbete med en ny italiensk partner. Och där avser vi att utbilda förskollärare i svenska på plats i Italien. Och komplettera deras redan 5-åriga universitetsexamen med då, ja, kunskap om vår läroplan såklart och vårt svenska förhållningssätt och kultur. Och vi tror att utbilda i svenska på plats i Italien, det, och varvat då med praktik i Sverige såklart, så effektiviserar vi den processen och kan utvärdera språkkunskaperna hos de arbetssökande redan innan de kommer hit. Det finns ju såklart andra utmaningar. Det gäller bostäder. Ska vi då så att säga importera vårt behov, så måste vi ha bostäder, och det är i storstäderna där behovet är störst och där bostäderna är som mest, ja, som är få. Men vi hoppas såklart att det här ska kunna göras i ett pilotprojekt, och det här kräver ju såklart en stor finansiering, men vi hoppas att vi kan genom medel från den senaste utlysningen inom Erasmus Plus kunna hitta en lösning. Ja, vi pratar ju här om universitetsutbildade förskollärare på nivå 6. Men det finns ju också exempel på hur vi har sett i vår bransch hur man kan arbeta med EQF-skalan med de som står långt ifrån arbetsmarknaden. Och hur de kan stödjas genom ramverket. I en annan organisation där jag är arbetande ordförande som heter CFIF, vi är en branschorganisation för fristående förskolor, alltså privata initiativ i Stockholmsregionen, så har vi ett samarbete med Li Wermelin. Hon hade kunnat vara här själv idag, men tyvärr så är hon på en annan konferens. Men jag kommer att berätta lite om hennes initiativ här. Hon är en ideell kraft som arbetar med att få kvinnor som står långt ifrån arbetsmarknaden
in i sysselsättning och då i förskola. Kvinnorna har i alla fall en bakgrund från ett annat land och kan svenska väldigt dåligt. Initiativet som heter Nytta i arbete direkt, genom den så får de här kvinnorna en vettig sysselsättning i förskolan. Och de är väldigt uppskattade och blir kvar faktiskt, vad jag har hört, upp till 2 år. Och till slut kan få arbete förhoppningsvis på riktigt. Det här är ett initiativ som sker i samarbete med Arbetsförmedlingen lokalt. Och Lian arbetar med många olika kommuner i det här. Och idag då så är det drygt 100 kvinnor som arbetar som mellanmålsvärdar eller värdinnor i drygt 100 olika förskolor. Och tjänsten som det här kallas heter extra tjänst. De här kvinnornas kvalifikationsnivåer, säger Li, är väldigt låga. Och de kan till och med kanske ligga utanför SEQF-skalan. Men hon säger också ett annat citat här som inte just står på bilden. Men hon säger att med SEQF-skalan kan vi synliggöra och stödja deras kvalifikationsutveckling. Ett win-win-win-koncept för individ, verksamhet och samhälle. Och jag har själv träffat förskolor som har anlitat Lis initiativ och de kvinnor som hon stödjer. Och man kan säga att alla är väldigt, väldigt nöjda. Att SEQF kan vara ett stöd i det här, det kan Li utveckla mer. Men hon såg det direkt när hon var med på en konferens som vi hade i projektet, Erasmus Plus-projektet. Där då Stefan Skimutis från Yrkeshögskolan berättade om modellen. Och hon sa att det här gjorde att jag såg ännu tydligare vilket stöd jag kan ha av skalan i mitt ideella uppdrag här. Det här var 2 exempel på hur vi från förskolebranschen har sett fördelar med SEQF och EQF. Vi ser att det finns en stor potential, både nationellt och internationellt såklart. Och vi hoppas att vi kan fortsätta vara med och sprida information, för det har vi gjort under hela vår projekttid. Så att vi vill verkligen bidra till det här, för vi tror att vi i Sverige och i branschen behöver en utbyggnad och kan förstå vitsen med SEQF-skalan. Tack för det. Det var bra för mig. Tack så mycket. Innan vi ber våra 2 tidigare presentatörer komma upp och göra oss sällskap här uppe, så tänkte jag fråga dig. Ja, importera förskollärare. Ja, intressant precis. Tanke. Ja. Men då måste jag ju fråga. Mm. Hur löser det sig med legitimationskravet som vi har här i Sverige? Det ska inte vara något problem, för det görs redan att utländska förskollärare får legitimation här. Man kan ansöka om det. Så att vi ser inte att det skulle vara ett problem. Men vi får ytterligare undersöka i detalj, men vi vet att det har skett. Och... För då blir det en ansökan i 2 steg, antar jag. Först så får man ansöka om en bedömning av sin utländska utbildning hos UR och sen om legitimationen hos Skolverket. Säkerligen, och jag tror att du vet mycket om sånt här. Det var därför jag sa att jag ville kontakta dig efteråt. Ja, det kanske finns andra som kan det mer, men det löser vi. Det tycker jag är intressant. Vi vet att vi kommer behöva få in människor från andra länder för att vi ska kunna klara vår kompetensförsörjning. Så att det här är väl ett bra exempel på hur man faktiskt proaktivt kan försöka åstadkomma det med hjälp av de här verktygen.